hemskt trevligt att vara här. Det här är nog mitt andra höstmöte, tror jag. Jag kommer från Linköpings universitet, som sagt. Jag forskar om kulturpolitik och civilsamhälle. Och egentligen kulturområdet civilsamhälle i första hand. Och jag ska nu då ha fått 20 minuter för att sammanfatta vad civilsamhället är och vart i synnerhet kulturområdets och kulturarvsområdets civilsamhälle är på väg. Och jag ska ge tid för frågor. Får se hur det går. Det blir nog bra. Det här var den långa varianten av presentationen. För det första, själva begreppet civilsamhälle är ganska gammalt. Det är från början ett latinskt ord, societas civilis. Och det stod då emot, egentligen uppfattades helt enkelt som det fredliga, lagbundna samtalet, eller samhället. Det som baserar sig på frivillighet och på lagar till skillnad från på våld. Här har vi då motsatsen. Idag så uppfattar forskare i allmänhet och definierar civilsamhället som en av flera överlappande sfärer i samhället. Staten, civilsamhället, marknaden, ibland räknar man också familjen. Staten kännetecknas i så fall, och då innefattar även kommuner, hela den offentliga sektorn i den här terminologin, kännetecknas i så fall av att den handlar om lagstiftning, budget, politiska beslut kring lagstiftning och budget, och framförallt egentligen av att den inte är frivilligt. Det är inte frivilligt att följa till exempel kulturarvslagstiftningen. Den är baserad i staten och det statliga våldsmonopolet. Marknaden däremot är frivillig, baseras på frivilliga avtal och på vinstdrivande organisationer, företag typiskt sett. Familjen är till skillnad från de andra sfärerna en privat sfär, en liten sfär baserad på nära relationer, släktskapsbaserade relationer. Och så har vi då civilsamhället som lätt blir en restpost i det här. Det vill säga det är en del av det offentliga samhället, precis som marknaden och staten. Men den är inte politisk administrativ och den är inte vinstdrivande. Så den är icke-vinstdrivande och icke-statlig. Utan den baseras istället då på frivilligt och ideellt arbete. Och ofta så definierar man också in organisationer baserat på frivilligt givande. Det vill säga gåvor, donationer och så vidare. Och den är som sagt också en del av offentligheten. Det vill säga vi tänker oss öppna föreningar. Dock inte alltid trevliga föreningar nödvändigtvis. Man kan vara väldigt ideellt engagerad i saker som är mindre trevliga. Inte minst när man håller på med kulturarv. Ku Klux Klan är ett klassiskt exempel på en mindre trevlig organisation. I Sverige så dominerar civilsamhället framförallt av en ganska typisk variant av organisation, nämligen folkrörelse och folkrörelseorganisationer, som har sin bakgrund i 1800-talets och det tidiga 1900-talets organisering för att förändra samhället, vilket vi gärna tänker oss är typiskt också. Men idag så har de här organisationerna också kännetecknas av en ganska typisk struktur. De är rikstäckande, de har en hierarkisk organisationsstruktur som baserar sig på intern representativ demokrati. Kan följaktligen uppfattas som en skola i representativ demokrati, styrelseuppdrag och så vidare. Och de är längst ner då baserade på ett stort antal medlemmar. Så att folkrörelseorganisationer finns i kulturarvssektorn, till exempel som hembygdsrörelsen med sina 430 000 medlemmar. Det vill säga en stor organisation baserad på lokalt medlemskap och öppet medlemskap. Precis som Lena var inne på tidigare så är det här en organisationstyp som har lite granna problem idag. Inte just hembygdsrörelsen intressant nog, men vissa stora organisationer, till exempel politiska partier, har sina problem därför att idag är bara 80% av svenska folket medlemmar i ideella organisationer. Det här är internationellt sett extremt högt. Men det är mycket lägre än det var för 10-20 år sedan, då det var över 90%. Samtidigt så har det viljan att arbeta ideellt, som kulturministern också varit inne på, inte alls gått ner, utan den är ganska konstant. Nära hälften av befolkningen arbetar ideellt någon gång under året om man frågar dem. Det är det att de gör det på andra sätt. Och de blir mera rörliga. Men det ställer ändå till problem för den här typen av organisationer. Därför att den här typen av organisationer är baserade på långsiktigt engagemang. Och det gör
att de bland annat har blivit mer och mer professionaliserade. Det vill säga de baserar sig mer och mer på professionellt arbete. Men vi har också ett äldre civilsamhälle, eller delvis samtida civilsamhälle i Sverige, med till exempel stiftelser, organisationer som inte nödvändigtvis är stora och baserade på medlemskap, utan som också baserar sig på gåvor i första hand. Nordiska museet som vi ser här började ju som en organisation som baserades på privata gåvor av både föremål och pengar. Men de är också ett exempel på en organisation som har rört sig från civilsamhället och idag blivit integrerad i den statliga kulturpolitiken. Samtidigt som de fortfarande är en stiftelse, vilket ju är ett civilsamhälleligt inslag i en annan statlig verksamhet. Så de här sfärerna är överlappande och det är viktigt att komma ihåg. Om vi går vidare, här har vi en bild från Medeltidsveckan på Gotland som många säkert, inte minst de som arbetar där på Gotland, kan vara bekanta med. Medeltidsveckan tycker jag är intressant. Den baserar sig inte i en medlemsbaserad organisation, men den kanaliserar ändå stora mängder ideellt arbete. Och den baserar sig i en stiftelse. Det kan vara ett tecken på att stiftelserna är på väg tillbaka. Sverige är också anmärkningsvärt internationellt sett i och med att stiftelser inte tar en större plats i civilsamhället och inte alltid uppfattas som tillhörighet till civilsamhället. Men de är ändå ganska stora, inte minst på kulturområdet. Här har vi en stiftelse som är bildad av bland annat kommunen och diverse ideella organisationer. Men det är också så att under den här medeltidsveckan på Gotland så ser man ju också exempel på stora mängder ideellt arbete som är helt oorganiserat. Människor som kommer dit, sätter upp olika uppträden, gör olika saker mer eller mindre organiserat och bidrar till evenemanget utan att vara organiserade i en ideell, i en formell form. Och det här menar många är ganska typiskt för hur civilsamhället håller på att utvecklas. Det håller på att bli mer nätverksbaserat. Också innehåller det här exempel på vad EU kallar för socialt entreprenörskap, det vill säga småföretagsverksamhet som inte huvudsakligen syftar till att göra vinst. Och här skulle man kunna räkna in väldigt många av de hantverkare som förekommer där till exempel, som exempel på denna typ av då inte bara vinstsyftande entreprenörskap. Det är också, att sånt växer är också en av de stora trender som man ser idag. Men nätverksorganisering som sagt, det är också det att kommunikationen växer i världen. Vi ser här statistik över Facebooks ökade popularitet i världen. För ett år sedan så var det uppe nära 800 miljoner personer. Och det säger en del om att det finns nu nya sätt att organisera sig. Till exempel att organisera evenemang, till exempel händelser på Medeltidsveckan. Till exempel genom att starta ett event på Facebook. Det är alltså ganska lätt att skapa evenemang utan föreningar. Och vi har också nya former som inte är medlemsbaserade. Volontärbyrån till exempel, som kulturministern var inne på, eller Medeltidsveckan. Samtidigt så, och det här innebär ju ett helt nytt sätt att organisera sig som på något vis är annorlunda än de klassiska folkrörelserna som inte är hierarkiskt utan som man då skulle kunna beskriva som ett nätverk. Det vill säga någonting som är sammansatt av olika noder, olika personer, fysiska och juridiska, med olika kopplingar till varandra. Och det kan då beskriva en situation där samma människor kan vara aktiva i flera organisationer, kanske gör ideellt arbete i organisationer utan att vara medlemmar, och där man då ser nya typer av noder, som till exempel volontärbyrån, som knyter ihop och förmedlar människor mellan olika delar av nätverket. Jag gillar också exemplet Facebook därför att det synliggör vad ett nätverk är så väldigt tydligt. Ni har en mängd människor som är vänner inom citationstecken med varandra. Både med varandra, både med andra fysiska personer och med organisationer. Jag tror att Riksantikvariens höstmöte är en person på Facebook till exempel. Som många av oss då är kopplade till på olika sätt. Och kopplingar kan vara mer eller mindre starka. Begreppet nätverksamhälle är myntat av en sociolog som heter Manuel Castells. Det här är också en väldigt viktig poäng som jag vill göra i sammanhanget. Nämligen att ett nätverk, för det första har ju som jag försökte beskriva då, ett nätverk har noder men inte ett centrum. Och heller då inte den typen av tydlig hierarki som de klassiska folkrörelserna har. Men det är också det att noder kan vara olika stora och olika starka.
Och de kan ha olika många kopplingar till varandra. Det är alltså inte självklart så att bara för att det är möjligt att starta ett event på Facebook och få samla 10 000 personer till ett kulturevenemang, spontankultur kan vi kalla det för, eller ett politiskt evenemang eller vad det nu månne vara, det betyder ju inte att vem som helst kan göra det. Utan det beror ju på hur många vänner man har, hur många som litar på en, hur starka de här kopplingarna är, hur många kopplingar de har, det vill säga på hur central position man har i nätverket. Det vill säga det handlar om asymmetriska relationer, och det handlar, som Castells säger i det här citatet, det hindrar inte förekomsten av politisk ojämlikhet bland sina medlemmar. Det här är något fundamentalt för den nya tiden som vi är inne i. Bara för att det inte är pyramidala strukturer som vi talar om, så växer det fram nya strukturer. Och det är inte så att vi talar om egentligen spontana event, utan vi talar om event som möjliggörs av ett nätverk och en organisering som finns, även om den är informell. Och det här tror jag är något som många organisationer kommer att behöva navigera i. Det här tycker jag är en mycket central poäng. Och det är också så naturligtvis att många redan existerande klassiska organisationer och inte minst de gamla folkrörelserna tar ju plats i nya nätverk, bygger nya relationer till sina medlemmar eller till andra ideellt arbetande och tar också nya former, startar tankesmedjor, startar saker som volontärbyrån för att agera på nya sätt. Därför att den gamla strukturen håller på att brytas upp. Det innebär att ett av de centrala sakerna i hur organisering fungerar idag i hybridisering. Det vill säga, medan den klassiska organisationsmodellen i det svenska civilsamhället är ganska lätt att göra. Vi har den här hierarkiska modellen som jag visade inledningsvis. Så har vi nu organisationer som är flera saker på en gång. Lite radikalt så tänkte jag använda Svenska kyrkan som exempel på det här. Som vi inte alls tänker på som en ny organisation, men det är snarare det poängen att den är en hybridorganisation för att den har varit med så himla länge. Därför att den börjar i civilsamhällets förhistoria som kanske första icke-statliga organisationen i en feudal tid. Sen förstatligas den i Sverige. Vi får ett statligt kyrka som antar strukturer av stormaktidens samhälle. Och de här finns kvar, både feudala och statskyrkliga strukturer finns ju kvar i kyrkan blandade idag. Börjar den anta strukturer som är hämtade ur det demokratiska Sverige med politiska val, politiska församlingar, politiska partier, listval och såna här saker. Det vill säga, som läggs ovanpå den tidigare strukturen med präster och församlingar och så vidare. Och nu så är den då återigen icke-statlig. Sveriges största kulturorganisation är Svenska kyrkan. Av de över 30 miljoner föreningsmedlemskap vi har i Sverige så är över 6 miljoner medlemskap i Svenska kyrkan. Så det är Sveriges största kultur- och kulturarvsorganisation. Och den har börjat organisera som agera som en folkrörelse, som en röst i samhället som företräder någonting mer än bara staten så att säga. Och den försöker ta det. Så då har vi då ytterligare en nivå på detta. Och sen så börjar den förekomma på Facebook. Den har sedan gammalt olika nätverk ut bland utsatta grupper i samhället. Gör olika typer av insatser. Så det har nästa steg. Så här har vi alltså alla stegen i civilsamhällets utveckling lagrade på varandra i en organisation. Det är ett extremfall på hybridisering. Men alla organisationer idag drar mot hybridisering. Vi har Nordiska museet som jag var inne på tidigare som är en stiftelse som har blivit statlig som samtidigt arbetar med volontärer idag. Vi har Medeltidsveckan som är en stiftelse med en kommun i bakgrunden och ideella organisationer som använder sig av nätverksorganisering. Så det här är en tydlig trend. Så vi har, om jag ska försöka rada upp de trender som vi har så har vi då som jag har nämnt, vi har professionalisering, vi har en ökad tendens till flytande organisering av aktiviteter där människor är ideellt aktiva utan att vara medlemmar som samtidigt då leder till
en professionalisering, därför att någon måste ju sköta det löpande arbetet i organisationerna också. Det har inte hänt så mycket i kulturområdet och civilsamhälle ännu, delvis för att det inte finns så mycket pengar där. Ja, och vi har också den här tendensen till organisationer som är medlemslösa men agerar med ideellt arbete ändå, och alla dessa blandningar. Så det står vi inför. Det är ganska svår materia. Men jag tror att jag öppnar för frågor där, därför att det är där vi står idag, i situationen nu. Medan vi ställer frågor så har jag också ett par saker jag har skrivit för den som vill läsa mer. Men varsågod. Ja, tack så hemskt mycket. Kanske en applåd för själva presentationen. Jag fastnar lite grann för det här, hur kulturarvet, hur det här ideella sammanhangen och civilsamhället, hur det kommer att se ut från och med nu och framåt. Mm. Och jag får intryck av, när du nämner de här olika sociala plattformarna, Facebook och så, att det arbete man bedriver i de här organisationerna eller i nätverken också kommer att präglas mer av kortvarighet. Och kanske, vad ska vi säga, förr gick man med en förening och sen var man med i den ett antal år. Men här är det mer rörligt, så att säga, och flexibelt. Så verkar det ju vara. Ja. Det är ju många människor idag som vill arbeta ideellt och som kan tänka sig att ställa upp på en festival eller ett kulturarrangemang, vara guider någonstans, och som gör det en vecka på sommaren. Mm. Sen kanske de gör någonting annat nästa vecka. Sen åker de på semester. Och sen gör de någonting annat under terminen, och så släktforskar de lite grann, eller vad det nu är. Mm. Så det blir en blandning av olika saker i olika sammanhang där människor är rörligare. Så, ja. För en sak som många organisationer kämpar med, det är ju vikande medlemssiffror. Ja. Att man inte liksom, man tycker att man inte förmår engagera folk riktigt ordentligt. Men det kanske hänger ihop med att man inte väljer rätt bas eller plattform för engagemanget. Så kan det vara. Så kan det vara. Det kan också vara så att man inte hittat, det kan vara så att man inte hittat formerna för att låta människor vara aktiva tillfälligt. Mm. Och också så naturligtvis att organisationer som har råd anställer människor för att sköta det löpande. Vilket ju kan uppfattas som problematiskt eftersom det flyttar makt från ideella till anställda. Men delvis är för att de ideella inte vill göra administration. Mm. Det finns många lager att studera här framöver. Erika, har du fått in några reaktioner? Ja. Jag har fått in en fråga som handlar om hur man mäter de samhällsekonomiska effekterna av ideellt kulturarvsarbete. Enkel fråga. Det är inte en enkel fråga, därför att det är väldigt, det är väldigt svårt. Därför att man kan till exempel mäta värdet av arbetsinsatser, man kan uppskatta värdet av vad olika människors, eller ifrån till genomsnittsinkomst per timme, och se hur många timmar som läggs ner. Det är inte en samhällsekonomisk vinst. Men det är ett sätt att värdera input i området. Och vi återkommer ju till de frågorna när vi diskuterar med SCB här under eftermiddagen. Så vi kan ha den frågan lite med oss. Sen kan man ju också se hur många som besökare som kommer på event som är ideellt organiserade. Och då kan man då på olika sätt fundera över vad det leder till för turistnäringen till exempel. Så det är en annan ingång. Tycker du att det finns ett behov av att mäta det här? Det finns nog ett retoriskt behov om man vill visa vad den här sektorn faktiskt betyder. Och det finns förstås också ett behov ur planeringssynpunkt. Om man vill skapa tillväxt till exempel och funderar på att använda det här som en metod, då är det bra att kunna jämföra det med andra. Tack så Men man ska mycket, inte Tobias. Ha övertro på värdering heller. Nej. Tack så mycket. Ja. Tack för föredraget och dina svar på frågorna. Och tack ska ni ha för era inlägg. Tack för att du fick komma hit. Tack.